Men rest i alla fall, det ska vi ta och titta lite närmare på då, eller RESTful APIs kanske man skulle ha skrivit ut det fullständigt då, som är en typ av webb-API helt enkelt. Och vi har ju pratat lite om det här tidigare och bland annat så diskuterar vi lite runt omkring hur man kan implementera ett RESTfullt API och hur alltså det här är ju inte någon standard utan kan man väl säga egentligen, utan det här är bara ett förhållningssätt till hur vi bör utnyttja de standarder som redan finns. Och framförallt den största skillnaden när vi ska titta på och skapa oss en RESTful service här egentligen. Det handlar ju om vilka HTTP-verb som vi har. Så till skillnad mot när vi jobbar i webbapplikationer där vi bara har GET och POST så har vi ju ett antal till här. Och här kan man göra lite som man vill, höll jag på att säga. Och det är inte bara jag som säger det, utan det skrivs också att man kan göra lite som man vill, för beroende på ja, vad det är man har läst så väljer man att använda put och post och patch på lite olika sätt kanske. Men det viktigaste som vanligt är väl att man är konsekvent helt enkelt inom en applikation som man skriver. Jag har valt att göra som så här att jag lutar mig tillbaka mot den här texten som någon har skrivit och använder mig av post här för att skapa nya objekt som vi lagrar i en databas. Och sen det man får tillbaka här nu då. Det kan vi titta på egentligen här under entire collection där, nämligen created, alltså så fort som vi har skapat någonting och lagt till någonting så ska vi returnera en 201. Vi nöjer oss inte alltså bara med en 200 här, utan det här är väl också en av skillnaderna, kan jag ju tycka lite när man jobbar webbapplikationer gentemot webbtjänster. Nämligen att webbtjänster, de är ju oftast gjorda då för maskin till maskin. Så jag menar det här med massa text fram och tillbaka är inte av samma intresse. Jag menar bara för att klienten ska veta vad det är som verkligen har hänt med förfrågan så kanske vi måste differentiera så att säga våra statuskoder på ett annat sätt än när vi jobbar med webbapplikationer. Så när vi har skapat någonting nytt så kan det vara bra att skicka tillbaka en 201. Och sen så står det ju där också att man ska även sätta en location header till en URL då som talar om var någonstans jag kan hitta den nyss skapade resursen. Ja, det blir ju skillnaden. Varför ska Det man... blir ju skillnaden där när vi har tittat på webbapplikationer, för då handlar det ju så mycket om gränssnittet och användaren. Och skapar man en ny resurs så tittar vi ju där på att göra en redirect tillbaka så att vi får en presentation av alla de här objekten. Medan i det här fallet då så handlar det om att vara väldigt tydlig i vad som har skapats. Och vill ni ha någonting att hänga upp det här på så tycker jag ju att ni ska tänka er tillbaka lite till när ni satt med den här quizapplikationen i 025an, vilket jag tror att de flesta har gjort. Vad ni gjorde då, det var ju att ni skrev en klient mot den här typen av API, och då kommer ni säkert ihåg det också att vi försökte kommunicera där genom statuskoder hela tiden för att tala om vad som hände. Nu var det ju ett väldigt enkelt API eftersom ni använde bara GET och POST i de fallen, men ni kan ändå tänka på det som ett case. Visst, nu skickade vi med lite sådana här statusmeddelanden där också, men det var ju egentligen ingenting ni kunde använda i applikationen, utan det var ju mer för att ni, när ni skrev er applikation, skulle kunna presentera dem där för användaren på ett snitsigt sätt. Men egentligen skulle man kunna bortse från de där små texterna som följde med. Alltså, beror det lite på vilken betydelse man lägger i de olika verben här nu, så kan det vara intressant liksom att returnera lite olika statuskoder, och man kan ju börja fundera på liksom, om jag nu använder post för att skapa någonting, jaha, 409 konflikt, jag menar, hur är det bara möjligt att det kan inträffa? Men då kommer vi in på lite grejer egentligen som har kanske att göra med hur saker och ting lagras i en databas. Det kan ju till exempel vara som så att när man skapar en resurs så ger man den ett unikt ID, eller rättare sagt om man tror det är ett unikt ID så försöker man spara det där i sin databas, och då kanske det redan finns där till exempel. Och då går det ju såklart inte att spara undan den här nya posten
egentligen då, eftersom det redan finns en post med det här ID:t. Och det där kan till exempel vara, om vi nu jobbar då med det som man brukar lite slarvigt kanske benämna som GUIDs, alltså en unik identifierare som är, ja, ser ut på ett specifikt sätt. Och man brukar säga som så att man skapar alltid unika ID:n genom att skapa en sån här GUID, men ja, någon gång någonstans så kanske det blir en dubblett i alla fall. Men det är väl nästan någonting vi kan faktiskt bortse från så länge som vi bara använder oss av post för att skapa saker och ting. Fortfarande är det ju så här att som vi nu tittar på HTTP-värven där, så finns det ju jämt en tabell eller en kolumn där som heter CRUD. Och jag menar, nu när vi sitter och jobbar med webbtjänster så är det fortfarande intressant att skapa saker, att läsa saker, att uppdatera saker och att ta bort saker. Så ur den aspekten så förändras ju inte alls egentligen den funktionaliteten så att säga som vi vill erbjuda via ett API. Ibland kanske det är bara som så att vi bara kan läsa, men är det som så att vi vill erbjuda en användare en möjlighet att skapa, uppdatera och ta bort saker också, då hamnar vi i en CRUD-applikation. Så ur den aspekten så är inte det här någonting nytt. Det nya, det ligger ju snarare i det som händer när vi börjar ska uppdatera saker. Och ersätta saker kanske till och med då. För vad är det för någonting som vi använder oss av då? Ja, vi skickar ju inte det här till en URL som innehåller update eller replace, utan istället så använder vi ett HTTP-verb för att tala om vilken typ av operation vi vill göra på den här objektet som vi vill uppdatera helt enkelt. Och det gör vi ju då genom put. Vi skulle också kunnat använda oss av patch för att göra det här, för man brukar göra skillnad på put och patch. Och skillnaden som oftast förekommer i texter, det är man använder put för att uppdatera hela objektet och vi använder patch för att bara uppdatera en liten del av objektet. I det här exemplet så, som den här föreläsningen tar upp så förekommer det inte patch kan jag bara säga. Utan det enda som den gör helt enkelt, den kan skapa och den kan läsa, den kan uppdatera och den kan ta bort. Och när vi tar bort saker så använder vi HTTP-verbet delete. Så en kombination här alltså av HTTP-verb och en URL då talar om exakt vad det är för någonting som ska hända och ske. Som ni ser här längst ner till höger där så ser ni då att 204 då, no content, det är en förändring sen den ursprungliga bilden så att säga som vi diskuterade lite runt omkring innan jul här då. Jag har lagt till det där för det är också någonting som är rätt så vanligt i samband med att när man gör en uppdatering, när man tar bort någonting, att då kanske man väljer att inte returnera någonting annat än en statuskod tillbaka till klienten. Och då är det ju lämpligt då att returnera statuskoden 204 no content, för då vet man det bara genom att titta på statuskoden att aha, okej, jag fick inte tillbaka något innehåll överhuvudtaget ifrån webbtjänsten. Men allting gick bra i alla fall eftersom jag fick en 204. Är det som så att man försöker uppdatera eller ta bort någonting som inte längre finns, gissa vad man ska skicka tillbaka då? Ja, 404. Eftersom då finns ju inte resursen längre. Och orsaken till att den inte finns, ja, det vet vi ingenting om, men finns gör den inte, och den 404 tillbaka. Och hela den här tabellen är egentligen sån här som på patch då, det är med en utgångspunkt, det som står här, det är med utgångspunkt därifrån, alltså som den här exempelapplikationen är skapad, som vi hittar just under, på GitLab också, content, vad det nu heter. Course content och sen examples så ligger den där. Ja. Där hittar ni någonting som heter, ja vad heter den? Heter den restful någonting? Kan jag titta snabbt, men ja. Ska
ska bara få fram den heter kvickt. Så mycket som... Just det, restful tasks. Så det är fortfarande tasks som vi ska jobba med, men vi ska inte skapa en webbapplikation runt omkring det, utan vi ska ta och skapa en restful service. Väl tillrättalagt, inga bekymmer, allting kommer att flytta på jättebra såklart, men det är vår första kontakt egentligen med ett restful API och hur man skapat sånt med Express, så det får väl kännas som ett väl tillrättalagt exempel som förhoppningsvis sätter in saker och ting på sin plats för er. Så då kan man börja fundera lite på, okej, vi ska hålla på med tasks, vi ska göra en webbtjänst här helt plötsligt. Hur mycket nytt måste jag lära mig egentligen jämfört med det som jag redan kan då ifrån det här med webbapplikationen? Och precis, och vad jag tänker här också, för det kan ju kännas så här, aha, men vi har ju ett sätt, att det här var jättebra, vi har ju byggt webbapplikationen nu, varför behöver vi... Är vi inte färdiga där? Vi har ju de här, vi kan skapa tasks, vi kan full CRUD-funktionalitet, det är väl jättebra. Vad kommer det här in kan man ju fundera på med API-er och varför vill vi ens göra det här? Ska du gå in på det eller ska jag ta? Jag ska bara säga SPA och så nöjer vi oss med det, eller? Ja. Eller SPA. Ja, men precis. Alltså det här är ju ett annat sätt som man väl kan säga har växt fram. Om vi tittar på CRUD-applikationerna som ni har gjort i B1:an där, så är ju den klassisk, väldigt klassisk, som jag sagt tidigare, applikationstyp som har funnits sedan 90-talet. Det är ju bland de första liksom hela webbapplikationerna som skrevs. Men sen har det ju kommit fram då att man har upptäckt att vi har massa olika enheter nu. Vi har mikrovågsugnar som vill kunna visa våra applikationer, vi har klockor och vi har liksom massvis med olika typer av enheter som vill kunna visa tasks. Och skulle ni testa att köra den här applikationen ni har skrivit och köra den på en klocka eller på någonting, så kommer ni ju direkt att upptäcka att det där kommer inte gå överhuvudtaget, för ni har helt andra behov. Och då har det här liksom växt fram att men det kanske är bättre att se till att på serversidan så håller vi det. Vi gör ett API vars enda uppgift är att servera data till klienterna och utföra uppgifter, men den skickar inte med en massa gränssnittskod. Och sen så blir det upp till klienterna sen att kontakta det här API-et och visa upp och göra ett gränssnitt som är anpassat ut efter den aktuella enheten. Och ni har ju byggt den typen av applikationer, för det är ju just det som ofta SPA-applikationer är. Alltså när vi tittar på webbläsaren då, att ni har en applikation som ligger och rullar och sen så skickar den anrop mot ett API. Så att quiz-applikationen är ju en typisk sådan. Men det skulle inte betyda att ni måste göra det här JavaScript som en SPA-applikation. Det är mycket möjligt att ni är sugna på att köra lite iOS-utveckling med Swift. Ja, men då kan ni bara dra igång den utvecklingsmiljön. Det här som vi pratar om idag, det finns kvar i backenden, och så låter ni den miljön eller den klienten kontakta det här API-et och göra samma sak. Så det här är alltså ett sätt att standardisera backenden så att vi kan ha massvis med olika typer av klienter. Ja, ska vi bara spinna vidare lite på ditt resonemang där, Johan, kan man väl säga också då, liksom, om vi nu ska ta steget fullt ut och erbjuda en vettig webbapplikation då på serversidan, då kanske inte vi kan bara nöja oss med det här steget som jag kommer att presentera här idag beträffande arkitekturen, utan då får man nog faktiskt börja verkligen fundera på att bryta ut delar av affärslogiken och ha det som en rent separat applikation, så att det enkelt kan, så att säga, ifrån flera olika typer av webbapplikationer, webbtjänster kan utnyttja exakt samma kodbas för att hantera all affärslogik. Men det steget har vi inte här idag, eller under den här kursen. Och det ska jag också säga, att det här som vi tittar på med rest och så nu, det är jätteviktigt det Mats sa i början, att det här är ingen standard, utan det här är ett... Tittar ni på olika REST-API så kommer ni hitta att alla gör på lite olika sätt i detaljerna. Vad vi försöker lära ut här idag är att ta ett minimum av det man behöver känna till för att kunna göra ett enkelt REST-API, och det är målet för den här kursen. Tittar vi vidare sen när ni kommer upp i årskurs 2, så håller Francis på att köra med årskurs 2-studenterna nu och titta på där han har forskat på hur ser olika API ut, exakt hur ska man tänka, vad finns det, han går igenom en massvis med olika regler och grejer för det här. Vi kommer inte gå så djupt idag, utan vi försöker liksom ta det viktigaste sammanfattat för er här nu, så att ni får ett hum om det här och kan bygga enklare restapplikationer.
Och framförallt tror jag det att får ni förståelse för grundläggande förståelse för hur man bygger de här typen av API:er, så blir det väldigt mycket enklare att använda alla de som redan finns där ute. För det kommer ni kommer inte bygga ett API imorgon, men ni kommer garanterat att konsumera API:er imorgon. Men om vi nog bara tittar på det här rent arkitekturmässigt då, jämfört med en webbapplikation, så kan man ju säga att det skiljer sig inte på något sätt överhuvudtaget faktiskt. Vi har fortfarande, vi kanske skulle strukit användaren där och bara haft klienten, men det beror på lite hur klienten ser ut, om det är en SPA eller inte till exempel, så initieras ju det i alla fall att klienten gör förfrågningar som, ja, när vi väl har produktionssatt den här då, går igenom vår reverse proxy som går vidare till vår web application server som tar emot det här och kommunicerar med databasen för att plocka ut lite data för att skicka tillbaka det här till klienten. Och ska vi bara se här, har jag uppdaterat allting? Ja, det står det, HTTP response HTML där. Det är ju lite tokigt det. Måste jag gå in och korrigera, för det är det ju inte längre. Vi skickar inte någon HTML tillbaka till vår klient, utan nu blir det ju JSON som vi skickar tillbaka helt enkelt ifrån vår applikation. Och det står ju i texten här också att det enda egentligen som skiljer sig här åt faktiskt, det är att vi skickar tillbaka JSON istället för HTML. Och en annan skillnad är också att vår webbserver, där har vi inte längre då behov av någon vymotor av något slag, utan det enda vi skickar tillbaka återigen, det är JSON. Så det är det vi behöver lära oss, hur gör man det egentligen? Vi har fortfarande samma lager, vår affärslogik ser likadant ut, vårt datalager ser likadant ut, vi ska inte hoppa över något lager. Så jag menar, alla de här grundprinciperna så att säga är exakt de samma, så när som på det här med HTML och JSON då. Måste det vara JSON? Nej, det behöver väl inte vara. Det kan ju vara vad som helst egentligen, men i det här exemplet som vi kommer titta borra ner oss lite grann i alla fall då, kommer det vara frågan om JSON. Och det kan man väl säga att i de allra, allra flesta fall på moderna API så är det JSON man får tillbaka. Okej, okay. Så här såg det ut för några veckor sedan, eller innan jul i alla fall, där vi diskuterade att vi hade ju faktiskt byggt upp någon katalogstruktur här med source och controllers och routes och så vidare. Det var väl så det såg ut då. Och hur ser det då ut nu då när vi ska titta på det här och göra en webbtjänst då? Ja, man får nog titta ganska noga på den här bilden för att hitta skillnaderna som finns här. För det ser ju faktiskt nästan likadant ut. Vi har ju såklart ingen views-katalog längre eftersom vi inte har några vyer som vi på något sätt behöver skicka över till vår klient, utan återigen, det är ju JSON vi skickar ut. Vi kan se här någonstans att under routes där så finns det ju en API-katalog, och likadant under controller så finns det en API-katalog. Jag har valt att lägga det på det här viset eftersom väljer jag att göra på det här sättet så kan jag enkelt faktiskt komplettera den här applikationen så att den skulle även kunna husera en webbapplikation. Men nu har jag renodlat den här, men för att göra det än tydligare och göra det så här förbereda för framtiden här, om jag nu skulle vilja förändra på saker och ting här, så har jag valt att lägga kontroller som har med API att göra ligger under controllers API. Routes som har med API att göra ligger under routes API. Och sen såklart så när vi har med API att göra så är det viktigt att vi håller koll och ordning på de olika versionerna som vi jobbar med. Och det med versionshanteringen, det kan man göra på mängder av olika sätt. Man kan låta det vara en del av URL:en till exempel. Och det har jag valt att göra just i det här exemplet, för det är väl absolut enklast. Så skulle det vara så här nu att man till exempel vill göra ett API utav den här CRUD-applikationen, då skulle man kunna använda exakt samma applikation och komplettera då egentligen genom att lägga in den här API-katalogen i controller och lägga in en API-katalog
Controller Routes och modellen, ja den är ju inte, den skiljer sig inte åt, så där kan vi... Den skiljer sig inte, nej. Alltså det enda som är nackdelen att göra så och stanna med den beskrivningen som du har där, Johan, egentligen skulle jag vilja säga, det är att då kommer man att dubblera väldigt mycket kod som finns i kontrollerna. En för själva webbapplikationen och en då för hanteringen av datat i själva API-kontrollen. Då brukar man lyfta ut just den delen av logiken som handlar om att hantering i det här fallet av tasks då, i ett nytt lager till och med. Och ofta i alla fall kan man säga arkitektur att man benämner det som service layer i det fallet. Och det brukar man också faktiskt införa till och med när vi enbart håller på med renodlade API-er eller API-tjänster och renodlade webbapplikationer. Av den enkla anledningen att vi jobbar bara mot tasks i det här fallet. Hur skulle det fungera om vi helt plötsligt bestämde oss för att jobba mot två, tre olika datatyper här, tasks och list, eller jag vet inte vad vi skulle kunna hitta på för olika saker. Men då behöver vi någonstans där vi kan knyta ihop allting sånt, och då det brukar man placera någonting som man ofta benämner som ett service layer, där man kanske också kan aggregera ihop data och skicka det till en kontroller som sedan skickar vidare. Det ligger lite utanför kursen det, men kan vara värt att nämna i alla fall att det här är bara i sin linda lite grann, den här strukturen på den här arkitekturen som applikationen har. Man kan lägga på lager och lager och lager här när man får mer och mer komplexa applikationer. Och i den modellen då som du beskriver där med servicelager, då blir det som så att kontrollen nästan det enda som görs där, det är att sätta ihop datan från servicelagret och presentera det till vyn då, eller bara returnera. Och då blir det väldigt tydlig skillnad egentligen mellan presentationslagret och affärslogiken, för så som det faktiskt är här nu, så i och med att vi har tillgång till response och request-objekten här i våra kontroller och jobbar med, så en strikt syn på det här, då är det ju en del av presentationslagret. Men samtidigt så har vi våra metoder då som ligger i kontrollerna, har vi vissa affärslogik dessutom också. Så genom att bryta ut de här, separera de här två sakerna, så får vi en mer renodlad arkitektur. Men i de här små exemplen i den här kursen, då blir det overkill att göra det, och jag tror att det är nog med lager och grejer att hålla ordning på i alla fall faktiskt. Men var öppen för att om ni springer på artiklar och läser saker och ting, att okej, jag känner igen grundstrukturen här, men vad är de här lagren och varför har man valt att stoppa in dem? Då ska ni inte bli förvånade om ni springer på begrepp som till exempel service layer, repository layer och vad man nu väljer att kalla saker. Men kontentan är i alla fall mycket av det som ni redan har kommit i kontakt med, ja. Det kommer ni komma fortsatt kontakt med om ni skriver ett webb eller ett RESTful API med Node Express. Så ingenting nytt där egentligen. Kanske då med själva katalogstrukturen då. Då kan man börja fundera på hur ser det ut då? Behöver jag några nya paket eller någonting sånt här? Och här, så här såg den första Package JSON ut, och nu när vi ska hålla på med det här så ser det väl ut på det här viset. Ingen skillnad alls, bortsett från att vi har tagit bort vyerna i princip. Vymotorn snarare. Annars så finns allting där som vi numera är vana vid, i alla fall till viss del. Vad är det för någonting som vi kan förvänta oss hitta i en Package JSON? Vi har Express, vi har Helmet, för såklart har vi fortfarande samma behov av att skydda vår applikation, och Helmet tillför lite bra saker där, så vi fortsätter att använda oss av Helmet. Det här med statuskoder är ju viktigt att ha med oss och att vi skulle använda oss av i en större utsträckning än vad vi gjort tidigare kanske. Och då vill vi ha bättre kontroll och slippa skriva så mycket. Och det kan vara bra att använda ett paket som heter HTTP errors med vars hjälp vi kan skapa
error-objekt då som innehåller just statuskoder och standardiserade felmeddelanden. Allting sånt där finns inbyggt faktiskt i Node så att man enkelt kan faktiskt slå upp det där. Men med hjälp av HTTP errors så blir det än enklare kan vi bara säga. Och Mongoose, okej, vi använder oss fortfarande av MongoDB och behöver prata med den på ett enkelt sätt. Och till vår hjälp har vi då Mongoose för det. Och fortfarande är det intressant att logga saker och ting som Morgan jobbar vi vidare med. Och starta om webbtjänsten ja, när vi ändrar på källkoden. Det är också intressant att göra så Nodeman finns fortfarande med här. Och sessions saknade man lite i chatten här. Den är ju inte heller med. Eller hur? Och det är så. Det... Nej, det är riktigt. Jag skulle bara hosta lite. Nej, sessions har vi ju inte någon behov av. För vi jobbar inte med sessions längre när vi jobbar med RESTful API och... på det viset, utan varje förfrågan inleds då egentligen med att man måste göra en autentisering och därefter en autorisation. När vi har en webbapplikation då kan vi göra det en gång för alla och skicka en session cookie fram och tillbaka. Men här är det som så att varje förfrågan måste kunna stå på helt egna ben. Så därför så kan vi liksom inte förutsätta att någon redan har blivit autentiserad, utan all sån information måste gå med varje förfrågan. Och det kommer vi att titta på. Och det kommer vi väl till. Ja. Entry pointen såg en gång tid ut på det här viset och där det fanns lite grejer och surprise, surprise. Det ser fortfarande nästan likadant ut. Men vi har som sagt ingen vymotor här. Det är väl det som är den stora grejen, men det som vi fortfarande gör är att vi ansluter till en databas, vi skapar en expressinstans, vi använder Helmet, vi konfigurerar upp vår logger och sen så är det en sak som inte ska finnas här, det ska stå use express JSON där. Kan jag ändra det här på en gång så att det står rätt där? För det är en grej som jag har missat att ta bort. Vad skulle det stå, sa du? Jag ska ta bort en grej här. Ja, den där saken behövs väl inte. Aha. Så ska det väl stå. Och vi har våra routes här fortfarande. Och felhanteringen, vi skickar ju inte tillbaka några HTML utan vi skickar bara tillbaka rakt upp och ner JSON såklart. Så statuskoden och vettigt felmeddelanden och om det nu är som så att vi kör och utvecklar så kanske vi vill intressera av ett lite mer detaljerat felmeddelande som innehåller kanske stacken och liknande. Så då kan vi väl skicka med det också i så fall. Annars så öppnar vi en port och ligger och lyssnar på den. That's it. Ingen vymotor, annars är det i princip likadant ja, för all del ingen sessionsvariabel eller. Routingen då? Ja, det är ingen större skillnad heller, men den här gången ska jag försöka få till det här rätt då. Nämligen att det kan börja i den ända faktiskt. Vi kan titta här på get task till exempel. Router get slash och sen så står det inte bara control find all här. Utan här är det faktiskt den hela parameterlistan. Och vi skickar med samma parameterlista såklart då i samband med anropning av den här metoden. Och anledningen till den här förändringen det är att jag har inte varit uppmärksam nog då egentligen, nämligen att skriver man på det här viset, då kan jag använda mig av this inuti find all till exempel. Det kan jag inte annars, då refererar den till undefined annars. Så jag skulle vilja påstå att det här är det mest korrekta sättet att skriva det här på. Så för att säkerställa att man kan använda sig av this så är man tvungen då att skriva ut ett fullständigt anrop då.
det som är intressant här, om vi struntar i param tills vidare, det är ju get som vi har här för att hämta ut alla då. Eller så kan vi specificera en specifik task då genom att ange dess ID. Och vi kan ju skapa någonting här genom att posta in till routern så att säga på den här routern. Och vi kan uppdatera någonting genom att använda oss av put här nu då och putta det till var någonstans? Jo, till ett ID och likadant med delete. Så här kommer vi alltså att använda oss av get, post, put och delete. Det är de verben som vi använder oss av. Och det som är lite speciellt här nu då, det är kanske det som står här över. Och det är det här som jag nämnde här lite inledningsvis här nu då, att här får ni lära er lite nya saker runt omkring routes som man kan hantera just beträffande parametrar. Som ni ser här så står det ID här uppe, så parametern ID har ju en specifik och speciell betydelse och den förekommer ju här på 1, 2, 3 olika routes, va? Som andra ord, så fort som man ID förekommer i vår URL här nu då, så är man ju intresserad av det underliggande tasket. Så ID identifierar ju tasket, så varför inte slå upp det här objektet en gång för alla? Och det är just det som param gör här. Den talar om helt enkelt, aha, har vi parametern ID så ska vi ta och exekvera den här metoden som heter loadTask. Och det som loadTask gör här nu då, det är att den ser till att lägga till en egenskap då på request-objektet då, som just heter task och som refererar till det här. Och det här gör ju att oavsett vilken av de här tre routesen som innehåller ID, oavsett vilken av find, update och delete som vi kommer att använda, kommer att ha tillgång till det här taskobjektet. Vi behöver bara slå upp det en gång för alla. Då har vi vårt dokument klart framför oss så fort som vi kommer till den här. Den här regparam också, load task, den anropas ju alltså innan någon av delete, put eller get exekveras. Och vi tjänar ju inte så mycket prestanda i det här, utan det blir ju precis samma sak som innan. Men det blir ju lättare att underhålla det här, va? För vi behöver bara göra det där på ett ställe i koden. Ja, jag menar, är det som så att ID:t finns i vår URL och ja, vi hittar ingenting, vad var det vi skulle göra då? Det finns inget task med det ID:t, jo, då skulle vi returnera en 404 och då räcker det med att vi har den koden i load task. Jag behöver överhuvudtaget inte fundera på att returnera en 404 av den anledningen i get, put eller delete. Så det blir väldigt enkelt, kompakt egentligen då. Det är kanske lite svårare att förstå det här hur saker och ting fungerar. För ingenstans står det ju att load task ska anropas annat än i samband med att vi konfigurerar upp vår route här. Den här routen då, den är ju alltså placerad i katalogen då som heter då API version 1. Och det är den som vi plockar upp här senare och bygger vidare och vidare. Till slut så är vi ju inne i vår server.js där vi plockar in våra routes, och det som händer och sker här, det är ju som vanligt då liksom att vi mappar upp saker och ting mot det som vi vill mappa upp den mot. Det är vanligt att man inleder det här med API, och sen så det är väl inte helt ovanligt att man har en versionsnummer också URL, men det där kan som sagt skötas om på många olika sätt. En 404 ska man ju också i det här fallet skicka tillbaka om det nu är som så att man efterfrågar en resurs som inte huvudtaget alls finns. Så det är ju viktigt att det finns med, och det är ju ingen skillnad gentemot hur det här såg ut tidigare. Och jag kan väl säga så här också, det här är lite det här som är bakgrunden till att jag har tryckt så hårt på att vi sköter all felhantering från ett ställe, nämligen server.js. För då är det där som vi bestämmer, aha, ska vi
hur ska vi skicka tillbaka det här felet? Ska vi göra det i form av JSON? Ska det vara HTML? Ska det vara ren text? Eller på vilket sätt ska vi hantera felet? Hade vi valt att, så att säga, redan i vår... bland våra routes talar om att okej, nu ska vi skicka tillbaka JSON då. Då har vi fått väldigt, väldigt stökigt när vi börjar bygga applikationer som kanske har stöd både i form av en webbtjänst och som en webbapplikation. Och beroende på om det är en webbapplikationsdelen som gör förfrågan eller om det är, så att säga, webbtjänstdelen av applikationen som exekverar det här, så måste vi reagera på lite olika sätt. Och oj vad stökigt det blir om vi inte har en centraliserad felhantering. Så det är bra att anropa Next för att skicka tillbaka, skicka ett fel vidare, så att säga. Här ser ni också ett exempel på hur jag använder mig av HTTP errors här också, som jag har valt att kalla då create error. Så skickar man bara med felkoden här och sen så fixar den själv till det här paketet så att not found blir tillgänglig också som ett meddelande. Jag vet inte om det är mycket mer ord om här, Johan. Nej, det tänker jag inte. Nej. Då tittar vi lite närmare på kontrollen. Och nu blir det rätt så mycket kod där. För ursprungligen så hade vi en väldigt enkel kontroll, men nu har vi den fullständiga kontrollen och det är därför det är två staplar med kod här. Vi hoppar över den första här, tycker jag. Den som är privat eller semi-privat och som heter Transform to Save Task. Utan vi tittar närmare på Load Task då. Och det var ju den här metoden som exekverades allra först när en förfrågan kom in och det förekommer ett ID. Så load task, den har alltså fyra stycken parametrar, request-objektet, response-objektet, next-funktionen och sen då id då. Det är alltså det som har kommit in då via URL:en då som ramverket här har sett till så att vår fjärde parameter då har det värdet. Och sen så använder vi ju oss av task find one för att med hjälp av en fråga då slå upp det här objektet i, eller dokumentet, förlåt mig, i databasen. Och när vi får tillbaka det där så undersöker vi såklart vad det vi har fått tillbaka av. Och är det som så att task inte refererar till något dokument, något objekt här, okej, då har vi inte hittat det. Så tillbaka med 404. Och återigen så gör vi create error och såklart så kastar vi inte något undantag här utan vi använder oss av next för att det så småningom ska hamna i den här centrala felhanteringsfunktionen. Om vi nu har konstaterat att aha, vi har hittat ett taskobjekt där verkligen, så vad gör vi då? Jo, då ser vi till att vi lägger dit en egenskap på request-objektet som vi väljer att kalla task här nu då och sätter den egenskap att referera till objektet. Och därefter så kan man då anropa next i det här fallet då. Skulle det inträffa något fel här överhuvudtaget då får man väl se till att fånga felet, så får man anropa då next error för att återigen det här felet ska hamna i den här centrala felhanteringen. Och inträffar det där så kommer det, om inte statuskoden redan är satt, att sättas till en 500 för att göra något fel på serversidan. Men det här gör det ju väldigt enkelt för oss då i samband med att om vi nu ska bara slå upp och hämta ut en enskild task. Och då anropas ju funktionen eller metoden find här. Och när vi kommer till find här, då har ju load task redan gått. Och det enda vi behöver göra då det är att returnera det här tasket. Men jag vill ju inte ha med allting som är knutet till det här dokumentet som finns i databasen, utan jag vill ha med bara vissa egenskaper, och det är därför som den här semiprivata metoden transform to save task finns. För till den så skickar man ett task och sen så plockar den bara ut tre av egenskaperna och returnerar dem. Och det är ID, description och done som ni ser lite högre upp här. Det är just de som är intressanta. Nu vet jag att det finns ytterligare
egenskaper för varje taskobjekt här, som create that, och update that och underscore underscore vid och för version. Men just den här applikationen så är vi inte intresserade av att så att säga läcka ut den informationen till någon klient, utan som vanligt innan vi skickar tillbaka någonting överhuvudtaget till en klient så stryper vi informationen så att vi verkligen har kontroll på vad det är för någonting som skickas ut. Finns det någon, vi diskuterade det här lite igår, men jag ställer en retorisk fråga. Finns det någon anledning till att du väljer att lägga det här som en semi-privat metod och sen anropa den när vi väl ska returnera datan? Eller skulle man lika gärna kunna gjort den här eller transformeringen redan när vi sätter det här på request-objektet? Ja, det skulle man väl kunna göra, men då hade jag fått slita lite extra. Du menar att om man skulle göra den här grejen redan i load task. Problemet är ju då egentligen när vi tittar lite längre fram, som till exempel delete. Ser lite annorlunda kanske ut det här nu då, när man tar bort ett dokument från databasen. Och det har att göra med att det finns två olika sätt som vi kan jobba i Mongoose med de här sakerna. Det är som, jag kommer inte riktigt ihåg den exakta ordalydelsen. Det som är query-based och sånt som är document-based. Vi har redan plockat upp ett dokument. Vi har redan all information om det här dokumentet som vi behöver. Så därför så behöver vi bara anropa remove på det. Skulle vi då i load task göra om det här nu då, så till exempel byta namn på ID, underscore ID till ID till exempel, då skulle vi inte längre kunna anropa remove. För då skulle vi inte hitta dokumentet i databasen längre till exempel. Så det är bara i samband med att vi ifrån den här kontrollen och dess metoder då skickar ut information. Det är först i samband med att vi skickar vidare information då som vi är i behov av att transformera den. Och det är därför som vi gör det då, till exempel just i samband med find. Och det där sker ju såklart när vi hämtar ut alla dokument också med hjälp av find all. Där hittar vi också transform to save task och likadant med hjälp i create. När vi väl har skapat ett nytt task här, då sätts det ju ett ID, det sätts ju create that och update that och version och allt möjligt sånt där. Då är det också viktigt att vi transformerar den där. Ett alternativ skulle också kunna vara att man, men det kanske är lite onödigt, att man sparar både original task och transformed task på request-objektet i load task om man skulle vilja det. Men det kanske är lite risk att man blandar ihop dem då och råkar använda fel vid fel tillfälle. Ja, men det finns ju ingenting som är rätt och fel här. Det bara finns ju när man hanterar saker och ting fel. Och jag brukar säga att jag är en anhängare av defensiv programmering. Jag försöker skriva min kod på så sätt så att det minimerar risken att jag råkar göra fel. För jag menar, när man skriver större applikationer där det blir tusentals rader kod, man kommer att göra fel. Så är det bara. Så hur beter jag mig då egentligen på bästa sätt för att minimera den risken? Jo, jag skriver inte kod som så att säga ökar risken för att göra det egentligen. Men find task och find all, ja, det enda som skillnaden här egentligen här nu då, det vi returnerar här, vi pekar inte ut en vy som ska genereras utan JSON. Och använder jag mig av JSON som jag gör på det här viset, då behöver jag inte sätta någon statuskod heller, för den sätts automatiskt till 200. Däremot när vi kommer närmare till create här, så ska vi såklart returnera i slutändan JSON härifrån också. Men det var ju lite andra saker här också. Vi skulle inte ha en 200 tillbaka utan en 201. Dessutom så skulle man ange resursen till den nyligen skapade tasket i det här fallet. Och det är det som jag gör här uppe med hjälp av URL här. En inbyggd typ som finns då i Node. Där jag pusslar ihop protokollet med hosten, med original URL och sen med ID som mitt task har, som har precis blivit skapat här då. Och skickar med den som en header med hjälp av location och så href då till den här resursen. Och då har vi uppfyllt
så att säga, kontraktet eller hur vi ska kalla det för någonting beträffande vad är det för något vi ska ta och returnera i samband med att vi gör create. Jo, post var det som användes. 201 tillbaka, en location i headen också dessutom. Och i min erfarenhet här, det är att just den här grejen med att kommunicera tillbaka URL:en till det som har skapats här i Create. Det är en sak som många studenter brukar missa. Och jag tror att anledningen till att studenter missar det här och att man kanske inte missar det om man skapar ett sånt här API-skärpt, det är för att många uppgifter är konstruerade på sånt sätt. Och vår kommer också vara det troligtvis då att vi konstruerar API-et, men ni behöver inte skriva någon klient till det här API-et. Och då är det så himla lätt att man tänker att ja, men jag skapade det här, det är väl fint. Men API kommer att fungera och allting. Men sen när man skriver en klient mot det här så inser man hur värdefullt det är att när jag har skapat någonting att jag också har fått reda på vad det är som är skapat så att jag kan uppdatera min klient. Annars är ju enda möjligheten jag har att få reda på det här att försöka ladda alla och hitta den senaste. Men då kan man få lite konstiga saker som händer, speciellt om det är flera som jobbar mot det här API samtidigt, att någon annan har hunnit in emellan och så den jag trodde jag skapade var helt plötsligt någonting annat och sådär. Så att det här är en sån typisk grej som är himla lätt att missa. Sen kan man bara nämna just i det här fallet, nu står det ju ingenting sånt i den inledande tabellen där, men här väljer jag också att skicka tillbaka det här nyligen skapade tasket dessutom. Mm. En annan grej som är värt att lägga märke eller vara uppmärksam på här nu, för att de här sakerna med get host och så vidare verkligen ska fungera, så gäller det att man i vårt fall då när vi driftsätter den där verkligen har konfigurerat vår Nginx korrekt, för annars så kommer saker och ting inte att fungera på servicesidan riktigt när man börjar fråga om saker och ting. Updaten här, den blir också väldigt enkel om vi hoppar vidare till den. Då har jag ju min body description, min body done. Här är du, känner väl kanske igen det här när jag kommer ihåg det här exemplet. Och det enda jag behöver göra här, det är ju att slå upp det här tasket som ligger på request-objektet och tilldela respektive egenskap de värdena och sända efter bara anropa save. Jag behöver inte välja update one eller någonting sånt här, för jag har ju redan dokumentet återigen. Detsamma gäller ju delete här. Jag behöver bara rakt upp och ner anropa remove här. Beträffande update här och delete då, så sätts ju statusen här också till 204 som ni ser. Så status 204 och sen så end. Och endet gör här nu då, den anropar man för att när man vill skicka no content, helt enkelt. Så 204 end där, det innebär då statuskoden 204 i väg till klienten, men inget innehåll egentligen. Vad bra, då har vi ju egentligen det är ju det som är de stora bitarna egentligen med att porta den här typen av applikation till ett API, och jag tänker att vi ska ta lite rast. Det blir ju väldigt mycket enklare alltså på serverdelen alltså, men såklart alltså, så fort du ska sätta ett gränssnitt på, någonstans måste man göra jobbet, men just nu så har vi flyttat över det på klienten. Precis. Och jag tänker som så att vi tar en 10 minuters rast nu. Efter rasten så kanske ska vi titta lite på det här live och bara se hur det fungerar. Ja, då hinner jag kolla upp precis, att det funkar. Och så har vi lite också andra grejer som vi kan lägga på det här också, som jag ska berätta lite om. Så, har du hunnit förbereda? Jag blev precis klar faktiskt. Så jag har faktiskt gjort som så att jag har installerat MongoDB Compass. Har dragit igång ett terminalfönster och ska testa curl, tänkte vi. Va? Precis. Men det som tog tid att installera faktiskt MongoDB Compass. Då. För med hjälp av den så kan jag titta i databasen, och det kan vara rätt så kul att få veta vad det är för någonting som finns i databasen innan vi hämtar information därifrån.
Sen så passar jag på att uppdatera Postman också, för det har kommit en ny version. Ja, det gör det ju dagligen. Sen jag körde senast. Och det här är ju lite verktyg som vi har kort presenterat Postman, eller ni har i alla fall fått kanske titta på det och installera det tidigare. Men det här är ju den här typen av verktyg som blev väldigt, väldigt effektiva för oss att använda när vi ska testa sådana här saker, som om vi bygger våra egna API-er till exempel, när vi inte har något gränssnitt. Då är det perfekt att köra Postman, och så kan vi använda Postman som gränssnitt. Och Postman, vad det i många fall är ett grafiskt gränssnitt till ett kommando som heter curl, som har funnits med, jag vet inte hur många år, det är ju svensk skrivet också. Är ni på internet och följer kodaper och lite sådär, så han som har skrivit curl, han hänger ju där och lever väl på donationer och sådär kopplat till det där. Han har ju faktiskt, jag tror det var förra året igen, så fick han ju en anställning på någon stor drake i USA bara för att, ja, han skulle få lite pengar för att han har skrivit det här som alla använder. Ja, det är liksom verkligen ett standardprogram som finns. Så vi ska väl titta lite på det. Vi ser fortfarande The Controller, men det kanske är meningen. Ja, bara för att vi ska veta att vad vi slutade, så vi vet vad vi ska börja. Men allting där går ut på att snacka lite med en databas. Och hur ser den ut då? Väldigt enkel, det är bara en typ av dokument. Det är ju tasks som vi jobbar med här. Och så här ser det ut då i databasen, om man vill välja att titta på det här med hjälp av en programvara som man kan hämta hemifrån MongoDB och prova på. Jag har inte koll på licensrättigheterna riktigt här. Men hur som helst så ser vi här att vad det är för någon information som ett taskobjekt innehåller, eller ja, i alla fall när vi tittar på det så är det form av objekt. Här kallar vi ju det här dokument då. Vi har ett underscore ID. Det där döper vi om så att det heter ID. Vi behöver ju inte, så att säga, läcka ut den informationen till klienten hur ID:t namnges egentligen. För det kanske man kan börja lista ut saker och ting också via då. Så vi byter namn på den där till ID. Done, jaha, är den här uppgiften gjord eller inte? Den är antingen true eller false. Och sen så har man ju då själva beskrivningen, då själva texten om vad det är för någonting, vilket task det här handlar om då. Sen så har jag ju konfigurerat upp då själva schemat här, så den lägger ju till created at och updated at. Och min erfarenhet att den där informationen, den vet man aldrig när man har glädje av. Oftast har man glädje av den informationen, så jag brukar ofta lägga dit den där. Något som vi inte kommer att beröra i den här kursen på något sätt och hur man hanterar det, är den här underscore v som bara vi använder det här rakt upp och ner, aldrig kommer ha något annat värde än 0. Man kan stänga av den här, jag kommer inte ihåg i huvudet hur man gör det. Men med hjälp av den här så kan vi då versionsstämpla de olika dokumenten, så att när vi har uppdaterat ett dokument så inkrementerar vi det här värdet. Och det här, jag menar, tänk nu att ni kommer att skriva ett API som flera hundra, flera tusen, tiotusentals, hundratusentals kommer att använda. Någon gång kommer det hända att det blir en konflikt här, att någon uppdaterar ett dokument som någon annan redan har uppdaterat. Då kan man använda den här underscore v då för att, eller created at, updated at, för att hantera de här konflikterna då. Concurrency conflict behöver man lösa då, men det ligger utanför den här kursen att ta upp, men det är det som man kan använda den här informationen till i alla fall. Men som sagt, det är det här som vår lilla exempeldatabas innehåller, i alla fall när jag kör applikationen. Så det är det här vi förhoppningsvis ska få ut med hjälp av API:et då. Och hur kan vi göra då detta då? Jo, då får vi se till att använda API:et, och i mitt fall så får jag väl lov att köra PowerShell då, för det är, jag sitter på Windows och då kör man PowerShell. I alla fall jag gör det. Men det spelar ju ingen roll, för curl, det fungerar ju oavsett vilken terminal ni använder. Och fungerar inte curl i den terminalen ni använder, så byt terminal, höll jag på att säga. Jag sa det också. Så curl, och var någonstans är det jag hittar det här då? Ja, det är väl HTTP. Ja. Local host. Ghost, local ghost. Ghost, ja, precis. Det var, du vet,
Du har själv haft roligt att skriva när du har en mick framför tangentbordet. 8080 har jag för mig att den här ligger på. Och sen så var det API också V1, va? Mm. Och det är därför som jag la den här lilla texten här då. Hooray! Welcome to version 1 of this very simple RESTful API. Och sen har du ju någonting mer att säga om man egentligen brukar lägga ut. Det är ju inte helt ovanligt att om man bara besöker API på det här sättet så får man upp dokumentationen på API. Som utvecklare blir man ju väldigt, väldigt glad om man hittar ett API och så skriver man in det här URL:en i webbläsaren och så får man en snygg och enkel dokumentation över vilka endpoints finns det, vad är det för metoder jag ska använda, vad kan jag förvänta mig att få tillbaka och så vidare. Så att det är ju någonting man bör, så fort man skriver ett API, också se till att man får en dokumentation på det. Sen finns det ju givetvis massvis med goda verktyg man kan använda då för att generera upp det där automatiskt. Och det kanske är lämpligt att titta på det då. Men nu vet vi ju att det heter tasks. Så när jag skriver på det här viset så då borde du väl få tillbaka det på något sätt. Nu är det lite tråkigt formaterat här. Men vi får tillbaka något. Det är ju det som är det intressanta i det här fallet. Men jag undrar vilken statuskod vi har. Så vidare. Nej. Man kan jobba. Det går säkert att få fram det också. Det går jättebra. Ja, det går jättebra säkert att slänga på växlar här och såna här saker. Men det orkar inte jag läsa in mig på. För jag använder det här när jag ska testa saker lite snabbt. Men när jag väl sitter och jobbar, då jobbar jag i Postman. Men det finns ju fler. Liknande verktyg. Insomnia och liksom allt möjligt sånt här. Och det är väl de två stora vad jag förstår, Postman och Insomnia. Men vilken av de här är bäst då? Ja, de är bäst på olika saker, men den som liksom brukar de flesta användare fastna för, professionella i alla fall då, som har behagat skriva artiklar runt omkring vilken de tycker är bäst, då förordar de Postman. Och den ser jätteannorlunda ut nu. Det var ingen liten uppdatering. Nej, det var liksom en major version här. Det var version 8 som jag körde. Man brukar ju längst upp här kunna välja workspace, men det känns som det har flyttat in här. Och ja, jag tänkte så här, ska jag verkligen klicka på den uppdatera-knappen här? Mm. Men jag gjorde det i alla fall. Men vi ska väl kunna klara av att hantera det här så pass att vi kan i alla fall köra saker och ting. Och nu har jag valt då att lägga de som har just med den här föreläsningen och det här lilla exemplet. Här är min egen lilla collection och det är ju lätt att skapa en sådan. Eller det var det i alla fall en gång i tiden. Anledningen till att jag inte kan det. Jo, det är väl bara ett plustecken där uppe då. Ja, de har byggt om gränsen lite duktigt som sagt. Men det som jag gjorde nyss här nu då, det var att hämta ut alla tasks då. Och vad var det för någonting? Jo, det var HTTP, localhost, 8080, APIV, one, tasks. Och det är en get på det också. För här kan vi ta och välja alla HTTP-verb som finns. Och jag behöver inte skicka med någonting för vi har ju inte kommit till det här med autentisering. På något sätt där jag kan ytterligare skicka med saker och ting här. API-nycklar och vad det nu än må vara på något sätt. Utan det här är rent öppet. Och så här brukar det väl inte se ut. Väldigt ovanligt. Och det där har med någonting som vi kommer till lite längre fram med throttling eller rate limit. Va? Men vi skickar väl sen här då. Och så tillbaka så fick jag ju en 200 här. Jättebra, då vet jag ju det. Och sen så får jag det här. Kan jag ju tala om hur jag vill se det här. Om jag vill se det raw då. Det var ju precis på det viset som det så syntes då när vi tittar på det här i curl. Men det ska vara snyggt och prydligt och det ska vara JSON, så då blir det lite enklare att läsa. Och det här ser ju nästan ut precis så som det gjorde i databasen. Så när som på de här egenskaperna som jag har valt att ta bort i den här transform to save task hade jag väl valt att kalla den tror jag. Och här kan man ju enkelt välja att kopiera, så okej, den här som slutar på 39 där, den kan ju då ta och välja till exempel att ta bort då. Och ID, det skickar vi med i vår URL här, så, och delete är ju verbet, så send
Okej, vi får tillbaka en 204 och tomt då. Så det är väl bra det. Annars så kan det vara som så här, får jag tillbaka en 200 här. Och så ser jag att det är tomt i kroppen så att säga. Bodyn är tom här. Jaha, då kanske man tror att saker och ting faktiskt inte kanske i alla fall har gått så bra eftersom det är tomt. Men när vi får tillbaka en 204 så är det ingen snack om saken. Vad händer om du kör den igen nu då? Om jag kör den igen nu så borde jag få en 404 tillbaka. Och det får jag ju eftersom det finns ju inte det här dokumentet längre i databasen. Så då hittas det ju inte. Ja, så fungerar det såklart på samma sätt när vi hämtar en enskild, när vi uppdaterar något och när vi skapar någonting nytt också. Men det behöver vi ju inte presentera. Nej, och värt att notera ju att man har headers där också så att det alltid går att titta på. Det är ju väldigt likt debuggen i webbläsaren egentligen när vi tittar på nätverksfliken där, vad det är som händer. Där, här på headers, här kan vi helt enkelt sätta vilka headers vill vi skicka från klienten och här nere under headers där Mats är nu, här ser vi vad är det för headers som servern har satt då, så att då kan ni alltid undersöka. Jag ska se här om jag har någon gammal grej här. Så, nej, jag har uppdaterat och försvann allting ju såklart. Annars kunde det varit intressant att se vad gör egentligen Helmet här? För det blir väldigt, väldigt tydligt när man väljer att göra anropen härifrån Postman. För då ser man ju det direkt som ni ser att det är 16 headers här. Och bland annat då så sätter ju Helmet ett antal av de här. Ganska många till och med som den lägger till. Så där får man ett kvitto på vad Helmet gör. Jo, den sätter ett gäng headers som gör att vår applikation blir säkrare. Inte säker, säkrare. Är det någon här som är med oss nu som vill svara på en fråga? Varför tror ni det står X här framför ett antal? Vet vi det? Nej. Men man kan kanske gissa om vi funderar på när vi har använt X i lite andra sammanhang kanske, eller ja, det kanske vi inte har i och för sig. Men det är ganska vanligt, eller en gång i tiden i alla fall så sa man att ni kan lägga till vilka headers ni vill till serveranrop och sådär. De behöver inte vara standardiserade, men se till att lägga ett X framför för att indikera att det här är inte en standardiserad header på något sätt, utan det här är någonting som är väldigt applikationsspecifikt. Problemet som blir när man har den modellen på saker och ting och som man nog har lärt sig nu i webbvärlden, det är att någon gång blir ju saker och ting standardiserade. Och då är det stora problemet att vi har tusentals, tiotusentals applikationer som är beroende av att det står ett X framför. Då kan man inte heller bara hur som helst plocka bort det där X-et. Vilket gör att i många fall så har vi sådana här X som lever med även framöver. Så att jag tror att det där är någonting man har gått ifrån. Vi har sett det där med prefix i CSS. Vi har sett det på väldigt många olika ställen där man får samma problem då. Att man behöver fortsätta att använda de här prefixen trots att det numera är standardiserat. Nu vågar jag inte svara på om någon av de här som har X framför just de är standardiserade på något sätt. Men det är ett vanligt problem och vi kommer in på det nämligen alldeles strax här.